min blogg. Jag gör den här vloggen för att jag vill ha kontakt med omvärlden. Ha kontakt med mina vänner och visa hur det ser ut där uppe. Hur livet fungerar. Jag tror det kommer bli sjukt spännande. Jag är taggad. Nu ska jag fortsätta packa. Jag har packat färdigt inför resan och sitter här och väntar på att åka till flygplatsen. Om man ska åka på resa så brukar man ju vara ganska nervös och vet inte riktigt vad man ska göra, om man har med sig allt. Kanske har glömt något. Så därför tänkte jag dela med mig av vad jag brukar göra innan en resa. Nu sticker vi. Den kommer ta 6 timmar. Men jag tror det finns mycket kul att se på vägen, speciellt nu i början. Det kommer att finnas massa filmer och kolla på. Sen är det nog ganska mycket öppet hav. Och sen blir det ju spännande när vi börjar glida in mot Vaeroy och se hur det ser ut. Mitt kommande hem. Jag ser fram emot. Men jag ska försöka filma lite nu på vägen. Dagen här i Bode har varit ganska odramatisk. Gått runt på stan fram och tillbaka flera gånger. Varit på second hand. Köpt en ny tröja. Som känns ganska varm och skön. Var nog lite kallare än jag hade räknat med. Men det är bara början av juli. Juni till och med. Så det kommer nog att bli varmare. Så ja. Det blir 6 timmar av att sitta och käka nötter och jag vet inte vad man ska göra. Det kommer att gå snabbt. Så vi ses på Vaeroy. Perpetual motion.